Nej. Han kommer ju. Kommer ju här. Fuck, jag missade Mirk. Jag springer ju! Hallå, spring! Två! Kan du inte göra något, Erik? Varför? Vadå, kan inte göra någonting? Vadå? Döda dem! Nej, du släpper förbi dem. De var fett juicy. Den sista såg jag var juicy. Ja, det är... Fedralstreamen är bra idag, bra. Får se när du exit-kampar dem, för du måste hinna dit före dem. De sticker vänster. Där är de, jag ser han. Döda. Nej, spring till kampet före dem förra. Höger! Nej! Du springer samma väg som... Såja. Om han ser mig alltså. Nej, ner i pit fort där till höger. Gör vad du vill. Jag ja, tyst. Är du där? Ja, jag är död. Backpacken. Vägen mitt. Fuck, men jag gjorde samma sak. Fan, han gör samma sak. Gå lite vänster, ska du skjuta han under? Kan inte, han ligger och håller mig. Det är så lätt kill då. Han ligger precis på vägen. Hobby! Han dog! Han smekte var där borta ju. Smekte han åt helvete. Fan, 360 här, wow, shit. Nice. Har du med dig? Nej. Jag har på bilen. Åh, där shotan! Wow. Ja. Fy fan vad ägde Erik, såg du?